Då var det all dags igen då på Kurbels YouTube-kanal. Vi har något från Belgien. Och det är en Antiek Super 5 Blond. Som sagt, kommer från bryggeriet i Belgien som heter Deka Brauri. Jag kan inte säga bryggeriet, men det är Deka bryggeriet. Brauri. Hur uttalar man det ens? Brauri. Det ser ut som någon av brorsan, fast på Brauri. I alla fall, skitsamma. Kostar bara 24,90. Bra pris för en blond ale. Kommer in på 5,1%. Så ser den ut. Och då har vi liksom en belgare där som dricker en belgisk. Det som finns i den här är även socker. Många belgare har socker och det är därför jag inte dricker så jäkla mycket belgare. För att de lägger in socker i den, så det blir en viss sockersötma. Jag gillar när man lägger in mer malt. Att det är malten som gör den här lite mer söta. Men det gör ingenting. Socker också, det hjälper till att öka kolsyran. I de här. När jag själv bryggde öl. För att få upp kolsyra. Du vet, när man har kokat malten och man har gjort malten och allt det där. Och man ska lägga den. Och så lägger man den så den får jäsa i 2 veckor. Och sen efter det, då är den klar. Själva vörten och allt det där. Men ska du tappa den i flaska, då lägger man in typ 2-3 sockerbitar eller 2-3 teskedar socker tillsammans med det innan man kapslar den, för att det kommer bidra till att du bygger alkohol, för det är då gästen i brygden käkar upp sockret som leder till alkohol. Det var mitt sätt att få upp alkoholhalten i min öl då. I alla fall, nu kör vi. Så jag kan tänka mig att den här har lite mer socker i. Nej, den har inte så mycket kolsyra som jag trodde. Men skitsamma, det blir nice ändå det här. Så, häller vi upp. Jag kommer göra så att jag häller upp först. Så kommer jag låta bottensatsen ligga kvar. Typ så där. Och så kommer jag göra så här med bottensatsen. Dra några varv. Bara så att allting har lossnat. Ja, ser ut som att den har lossnat. Just nu ser den ut som en klar öl. Den ser bara lätt ofiltrerad ut. Alltså den ser ofiltrerad ut, inte lätt. Det finns ingen lätt. Antingen filtrerar man eller så filtrerar man inte. Det ser ut som en ofiltrerad lager nästan. Kanske en pale ale. Ingen skumkrona alls här just nu. Försöker skaka upp den. Väldigt mycket bubblor. Och inga bubblor. Så det var inte så mycket kolsyra i den. Vi tar det ofta. Den doftar lite banan, lite koriander och vete. Den doftar gott, men så ser den ut. Vi tar och smakar. Mm. Det var ingen fel det här. Det här var väldigt skonsamt, måste jag säga. Jag drack just en väldigt besk öl, Zodiac, ni kanske såg förra avsnittet. Så att jag har lite Zodiac kvar i munnen. Den var så jäkla bäsk. Jag tyckte om bäskan i Zodiac. Men that's about it. Den hade bra bäska, men det var det. Den här har ingen bäska. Eller så har den bäska. Jag vet inte. Man ska inte dricka en 6-2 med hög bäska. Och sen så dricker man en belgisk blond som man vet oftast inte har någon bäska. Men mycket annat. Alltså den smakar lätt. Koriander, lite örter. Smakar lite som en... Det här drar lite åt ett lagerhållet. Lite grann. Inget fel. Men jag föredrar nog att den här skulle behålla lite pale ale-hållet istället. Lite mera malt, lite mera kropp. Kanske öka sötma lite. Men väldigt frisk. Lite lätt maltigt. Sådär. Inte värsta ölen, men god. Nu gör vi så här. Ser ni hur det ser ut? Titta noggrant. Så. Nu häller vi resterande så ska ni få se magin här. Nu vart det något helt annat. Ser ni? Ja, ni ser va? Nu ser den som orange juice. Nu ser den som papaya juice. Kolla, kräm i huvudet den fick. Kolla, den ser krämig ut. Det här ser riktigt nice ut, kolla. Wow.
Vilken skillnad. Nu gick den från en 1,5 i betyg till bara utseendet till 2,5. Bara utseendemässigt. Nej, kanske till och med 3. Bara utseendemässigt. Nej, utseendemässigt. Det här är fantastiskt. Det här är 4/5 i utseende. Eller 5/5 i utseende. Det är från trash till epic. Skumkrona. Jättebra. En finger. Den ser lätt ut. Ser oljig ut. Ser krämig ut. Oj, nu stänkte jag ner här på bordet. Men det är lugnt. Det är utomhus. Då behöver jag inte bry mig. Det sköter vädret om. Det väntar på regnet helt enkelt. Jättehazy. Ser ut som en riktigt trevlig grej. Vi doftar. Mera banansmak. Doppa hela munnen också. Lite aprikos. Lite... lite mera belgisk munk. Man vet att en belgisk munk har varit här och doppat fingret. Det är så den doftar. Vi tar och smakar nu igen. Så skål. Definitivt 100 gånger godare. Jag kan säga så här. Innan den smakade som... den smakade som en lager. En pissig jävla lager med lite banan i. Men nu... nu gick den upp en hel del. Den fick kropp. För att vara en 5-procentare så fick den mycket kropp. Den har ingen alkohol alls. Ingen alkohol. Jättehög drinkability alltså. För att vara 5-procentare, bra kropp. Banantonen, absolut, men inte jättemycket, men den finns där. Lite koriander. Är det att jag känner lite beska i den till och med? Jo, jag gör nog det. Jag känner lite beska i den här. Och så soliga ansiktet samtidigt som jag dricker den här, så blir ännu godare. Men, belgisk ljus ale. Den kan påminnas väldigt mycket om en tysk Hefeweizen från Bavaria. Den är bananig, den har låg beska. Men den här har däremot lite högre beska än den som brukar ha. Den är väldigt hazy, jättebra mouthfeel. Det här har man kunnat brygga i hundratals år och man har gjort den här samma stilen. Och folk älskar den här, jag älskar den. Det är en bra gäst. Den känns härlig att dricka. Men den här har lite mera bäska i sig. Och det tycker jag, det förhåller jag mig väldigt positivt till. Det tycker jag väldigt mycket om. Väldigt lättdrucken, väldigt fin dryck. Och jag klagar inte. Den här är en jättebra 5-procentig blond. Och vad får den i betyg? Den är ändå lite vattnig. Jag vill ha mina belgare fylliga. Men man måste tänka på att det är en 5%. Det här är en session. Förstår ni vad jag menar? Det här är en session. En session belgare. Men den fightas ju ändå. Det finns, alltså jag har ingen egen kategori för belgare. Det är en belgare kategori. Så att den hamnar ju i belgiska kategorin. Så det här blir ju ingen så här jättehöjdar belgare. Men för att man 5% det tycker jag att den här är jättetrevlig. Så 3,25 får den på Antwerp tycker jag. Så det är alltså 6,5 på min egen kanal. På min egen kanal 6,5. På Antwerp 3,25 utav 5. Det är vad den får. Men det är en jättegod belgare. 5% trevlig. Men den här ska vara uppskalad till 8%. Då hade den här blivit dunder. En uppskalad sån här till 8%, då hade den hamnat på en 4,5 nästan. Alltså. Då hade den varit dunder. Men nu är den på 5%. Den är lite lätt, enkel att dricka. Sockret, den känns lite av. Det är lite sötma där. Man känner att det inte riktigt är fruktsötma, utan det är mera sötma bara. Exakt. Jag hade gärna haft mer fruktsötma. Kanske att man har en viss humle tillsammans med skönare malt. Så att det blir liksom mer fruktsötma. Men det här är en belgare. Det här är ingen New England. Så att jag kan inte hålla på. Allting kan inte vara New England. Det är ju det som är grejen. Man vill ju dricka olika öl helt enkelt. Allting kommer likna varandra till slut. Om man börjar jämföra sådär. Det här är en helt okej belgare. Som sagt. 3,25. Bra, lätt, enkel, lättdrucken. Det var allt för mig. Ha det bra.
Hej. Och förresten, glöm inte glad påsk. Hej.